Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters virus, bland annat adventskalenderöppningar, hals, vloggar, recensioner, pysselvideos, sångvideos, sminkvideos, testarvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och denna torsdag hade jag tänkt att göra en trevlig ny hall. Den blir nog ganska lång tror jag. För att jag kommer visa saker som jag både har köpt idag och som jag har köpt igår. Igår fick jag nämligen en stor summa extra pengar inför mors dag. Jag brukar nämligen få en större extra summa pengar inför högtider och inför min födelsedag. När jag fyller år på hösten då. Så vi kan börja med det som jag köpte idag. Idag var jag på 5 affärer och igår var jag på 8 affärer. Så att, ja, det är oavsett. Om jag orkar gå till mer än 3 affärer så är det ganska fantastiskt. Eftersom jag blir trött väldigt fort och jag har ju inte den bästa hälsan som många av er vet. Så att, ganska duktigt av mig om jag orkar gå till mer än 3-4 affärer. Om man säger så. Så att, det krävs mycket energi också till det. Och jag är lite sminkad också idag. Jag har målat mina ögonbryn med en ögonbrynspenna från märket Glam of Sweden. Jag har en face primer på mig från MUA Makeup Academy. Och jag har bronzer på mig från Revolution. Så om ni kan se det så. Där. Lite lätt sminkning bara så. Men i alla fall. Och det första jag köpte, det här är från Normal. Jag köpte ett par till strumpor för att jag behövde lite mer strumpor. Med körsbär på. Just de här, det här paret kostar 22 kronor på Normal. Och så var jag på Lager 157. Det är en affär som jag har börjat handla på väldigt nyligen. Jag handlade lite där idag och lite där igår. Det var igår jag liksom handlade första gången kan man säga. Och de har billiga saker, typ som billiga priser på kläder bland annat. Skor, handdukar, lite sånt liksom. Så då köpte jag 2 stycken idag då. 2 stycken byxor. Det här är såna här tunna byxor som är bra att ha på våren och sommaren. Och det var 2 stycken för 150 kronor. Jag köpte ett par svarta. Det fanns tyvärr inte jättemånga färger att välja på. I alla fall. Oj. Jag köpte ett par svarta och ett par gråa. Och de har i stort sett ingen större storlek än XL. Och då blir jag tvungen att köpa den största då. För jag behöver stora storlekar oftast när jag handlar kläder. Så att. Egentligen skulle jag köpt leggings. Men det här är i nästan som det, fast det är byxor så att det kan ju till och med vara bättre. Så att jag köpte det. Jag är ganska glad ändå att jag hittat till den affären för att det är väldigt svårt att hitta butiker som har billiga kläder om man säger så. Så att det var det. Sen ska vi se här. Sen idag köpte jag, har lagt allting i lager, men jag kan inte skjuta på sån här. Sen på Normal köpte jag även ett till nagellack. Glittrigt nagellack. Lite så här typ korallfärg. Kostar 27 kronor. Så köpte jag även mitt favoritgodis, Ahlgrens bilar, lakris, saltmakris. Kostar 10 kronor. Och sen på Tix köpte jag en ny cleanser. Jag gillar främst sån här krämcleanser så. Och så hade de 20 kronor. 20, nu blev det helt fel här i hjärnan. 20% rabatt hade de på i alla fall all hudvård just från Lumene. Så då, den här kostade egentligen 99 kronor men då fick jag den för 79 kronor istället. Vilket är lite bättre i alla fall. Och en sån här räcker ganska länge. Så. För den jag har den håller på att ta slut. Så att jag hade en ny sån. Och sen på Flying Tide, på Normal köpte jag även en foundation borste. Och den kostar 34 kronor.
Och sen så mikropopcorn, en sån här påse kostar 6 kronor. Och sen köpte jag Fine Tiger, en present till mamma, vilket jag inte visar här då. För att hon tittar nämligen på en hel del av mina YouTube-videos. Jag vill inte avslöja då hon ska få. Det är alltså en present för inför mors dag. Köpte också tape, för det går åt mycket här hemma. 10 spänn för en sån här. Nej, det var 10 spänn förut. Nya priset är 15, sorry. Och sen köpte jag ett sudd för 5 spänn. Så det var det jag köpte idag. Jag visar vad jag köpte igår. Det var mycket mer då. Eftersom det var då jag fick mina extra pengar. Så att det är därför det blev lite mer igår än idag. Men det gör absolut ingenting. Jag tycker det är kul att shoppa oavsett om det blir mycket eller lite. Så allting ligger då i den här normalpåsen. Det här är grejer som jag köpte igår då. Och på lager 157 då köpte jag ett linne för det går åt. Så jag kan visa hur det ser ut. Jag har lite annorlunda rygg. Ser ut så här liksom. Grått. Det kostade 30 kronor har jag förmått då. Vilket är rätt billigt, väldigt billigt för ett linne. Det är väldigt svårt att få tag på ett linne för det priset någon annanstans kan jag säga, som säljer kläder. Så att, sen köpte jag även, hon har fått en ny affär i det centrumet jag ofta åker till. Som är så här en sorts partyaffär och de säljer även fidgets. Så där köpte jag en stressboll, jag vet inte var jag lagt den här någonstans. Och sen köpte jag även en pop-it, en pussel pop-it. Kostar 79 kronor. På Leka igår då så köpte jag lite mini-brands, en av varje av de nyaste. Av Toy Mini-brands serie 2, den kostar 29 kronor tror jag det var. Lite dyrt tror jag, men ja. Och sen mini-fashion då, den kostar, nu mer, kostar 179 har jag för mig. Och sen på normal köpte jag ganska mycket grejer. Jag var över på Rusta också igår. Men på normal så köpte jag även en till sån här. Jag gillar, jag älskar popcorn. Och sen köpte jag även en som har redan varit poppare då. En ostsmak. Det är ett annat märke tror jag. Och sen köpte jag även mer sån här kex från märket Tack. Tror jag man säger. Jag älskar den här kexen. Kostar 7 kronor på normal. Så köpte jag även mer pappersnäsdukar. 10 spänn. Och en ny sort av de här Mrs. Muffins mini muffins. 20 spänn. Och sen på den där partystället köpte jag även en stressbottenfaktor som ser ut som en katt. Den kostar 49 kronor. Och sen på, jag var på Kicks också fast igår, men då köpte jag bara en grej där igår. Och då köpte jag en concealer för det var rabatt även på smink från Lumene. Och då var det 30% rabatt på smink från Lumene då. Så i normala fall kostar den här concealern 149 kronor och jag fick den för 104 kronor istället. Så concealers använder jag ganska mycket. Och på The Body Shop köpte jag också en concealer och en kräm highlighter. De är rätt nya i deras sortiment. Det är dessutom vitamin C i den här concealern från The Body Shop. Jag har glömt bort vad den kostar. Jag tror den kostar 175 har jag för mig att det var. Och sen den här krämhighlighten kostar 195 om jag minns rätt. Så. Och på normal köpte jag även igår en läppbalsam från märket Revolution.
kostade 67 tror jag, om jag minns rätt. Svårt att komma ihåg alla priser. Speciellt om man ska komma ihåg från dagen innan också. På normal köpte jag även en till Roche från märket W7. Den har kostat 38. Sen var jag på H&M också igår. Där köpte jag en ögonbrynspalett. Den kostar 99 kronor. Och en puder foundation. Den kostar också 99 kronor. Och på Rusta så köpte jag lite minigodis. Det kan vara bra att ha kanske att ta med sig när man åker iväg. Så köpte jag mini av några godis som jag verkligen älskar. Då. Jag kommer inte ihåg vad de här kostar. Jag tror det är 5 kronor per sån här liten påse tror jag. Kan ha fel, men jag har för mig det. Så köpte jag mer smink förstås. En läppglans från Isadora. Lila. Lila är en av mina favoritfärger. Och Isadora är en av mina favoritmärken när det gäller smink. Sen köpte jag även flytande highlighters. 2 stycken för 30 kronor på Rusta. Det var rea på den. Och nog rea på den där läppglansen också tror jag. Sen köpte jag även pincetter, för det kan jag använda till massa olika saker. 3 pack för 30 kronor, det är ändå väldigt bra tycker jag. Och det här märket Nofu. Jag har använt lite andra grejer från det märket också. Det är helt okej faktiskt. Sen köpte jag en liten påse av smaksatta popcorn från ett nytt märke som heter Chicago American. Det ska jag äta i en testavideo. Och det blir antingen här på YouTube eller TikTok då. Sen köpte jag även lite våtservetter. Det behöver jag alltid ibland eller något. Så det var det jag köpte igår. Så därför blir den här hanen lite längre nu när jag... Bara för att jag visar saker som jag köpt från 2 olika dagar. Så att jag slog ihop det. Gjorde jag. Tyckte det var lika bra att göra så. Så att jag ska bara lägga ner den under tiden så att jag ligger på plats sen jag har filmat klart sen. Så, massa bra och nödvändiga saker. Och roliga saker. Jag är väldigt nöjd, som jag alltid är. Jag tänker efter väldigt noga innan jag köper någonting så... Därför så blir jag alltid nöjd faktiskt när jag går utifrån alla affärer som jag har varit inne i. Tack vare för att jag tänkte mig för väldigt noga innan. Så om ni tyckte om den här långa, längre, trevliga halen så får ni jättegärna trycka tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck också på notisklockan här nedanför så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Följ gärna restriktionerna / rekommendationerna. Håll avstånd, tvätta händerna något ofta. Eller ta handsprit om det inte är möjligt att tvätta händerna. Bär gärna munskydd om ni vill. Smör in er med solskyddsfaktor och drick mycket vatten för det är också viktigt. Du får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. Jag skriver alltid i beskrivningen under varje video vad jag heter på de sociala medierna. Så ni lätt kan hitta mig där. Där uppdaterar jag i stort sett varje dag. Här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi igen på tisdag igen i nästa vecka med en ny video. Ha det så bra. Glöm inte att ni är fantastiska, underbara, fina människor. Jag är så tacksam för allt stöd och all kärlek ni ger till mig. Ni gör mig väldigt, väldigt glad. Jag kanske inte ser jätteglad ut just nu, men det är för att jag mår inte jättebra just nu. Och sen så är jag trött. Men i alla fall. Jag gör så gott jag kan. Så vi ses snart igen. Hej då!